Hej och välkomna till Biostock Studio här i Lund. Idag har vi med oss Anders Karlsson, vd för Ibrien, som precis har släppt rapporten för första kvartalet. Och det ska Anders berätta mer om. Välkommen Anders. Tack så mycket Olivia. Och vilka händelser eller vilken information i rapporten skulle du säga är det viktigaste att ta fram? Ja, det vi berättar om är ju egentligen att det pågår hemskt mycket aktivitet i bolaget och det är ju våra prioriterade projekt som pågår. Framförallt att färdigställa bolaget och dokumentationen för att starta de första kliniska prövningarna i bolaget det här året. Och var i processen med ID8 befinner ni er just nu och hur ser det dagliga arbetet ut? Ja, det är ju en hög aktivitet som jag sa och mycket av det här ligger ju i att förbereda en ansökan om klinisk prövning som ska in till Läkemedelsverket i Sverige. Det är diskussioner med myndigheter men det är också diskussioner med kliniska prövare. Det är mycket jobb med att sammanställa data såväl som vi själva genererar, som externa parter levererar men också då vår samarbetspartner vad gäller produktion, Radbo University Medical Center i Holland. Så det är ett komplext arbete men det är full fart framåt ska jag säga på tillfället. Ja. Och i rapporten nämner ni att målet är att behandla den första patienten innan årets utgång. Kan du säga något om detta? Ja, vi har ju satt som målet att ha clinical readiness, det vill säga att vara klara att starta studien vid årsslutet. Och det är ett mål som vi satte i höstas 2020. Och sen dess har det hänt mycket, men fortfarande ser det ut som att den tidplan som vi har satt på slutmålet att vara klara för att starta klinisk prövning i slutet av året ser ut att hålla. Och hur påverkad är ni av pandemin och vilka implikationer kan du se? Ja, som alla så har vi ju påverkats av den också. Samtidigt tror jag att vi har lyckats väl med att planera runt omkring och försöka då att ta saker i rätt ordning. Och jag tycker vi har lyckats väl med det. Vi har också i stort klarat oss att vara friska alla i bolaget och det har gjort mycket även den biten. Så att ett bra flöde framåt, några saker har varit lite försenade, andra har gått lite fortare. Och fortfarande är det ju så att vi ska vara ödmjuka inför situationer att pandemin pågår fortfarande. Men som det ser ut nu så tycker jag att vi har ett bra flöde framåt. Mm. Och ni har ju verkligen en välfylld aktivitetsplan för 2021. Då ni också påbörjar utvecklingen i IDOT i ett andra projekt. Kan du säga något om detta? Ja, det är ju spännande. Det är ju en ny indikation där vi har lärt oss mycket när vi utvecklat plattformen för vår torena cellterapi. Så den fas vi kliver in i nu är att vi anpassar det nya projektet IDOT för organtransplantation till den plattform som är framtagen och det har vi dragit igång nu. Och det kommer löpa under året och det vi har lärt oss under ID8 kommer vi också ha nytta av vid ID10 och framåt. Och vad gör ni mer för att förbereda er inom transplantationsindikationen? Ja, vi studerar ju marknaden och tittar på vad som finns där ute. Vi har också då knutit en grupp otroligt duktiga medicinska rådgivare som kan ge oss klinisk input på den här utvecklingen som vi då har. Så vetenskapliga rådgivare och klinisk expertis är en viktig del i det som vi jobbar med framåt också. Spännande. Tack så mycket för att du var med oss här idag, Anders. Tack så mycket, Olivia.